Hej vänner, välkomna tillbaka. Vi håller ju på att läka oss på alla möjliga och ibland omöjliga sätt. Från inte bara sånt som vi har dragit på oss under den här livstiden i form av fysiska belastningar och trauman och allting vi upplever egentligen på olika sätt. Allting negativt som vi har i vår upplevelse. Utan även många, många, många liv bakåt. Såväl som våra förfäders liv bakåt. Så vi har mycket att jobba med. Och vi har ju förstått, de flesta av oss, eller många av oss vid det här laget, att läkningsresan är inte en spikrak resa. Det är inte från punkt A till punkt B och sen så en rät linje däremellan. Utan det är massa kringelikrokar och det är upp och ner. Och framför allt så är det olika nivåer. Att man kan tro och man har trott så många gånger att nu så har jag läkt det här. Och sen så visar det sig att nej, det har jag visst inte gjort. För här är det fortfarande. Eller här är en ny variant av det. Eller en ny nivå av det. Och det känns värre än tidigare. För nu har jag kommit ännu längre ner. Och så håller det på. År ut och år in för många av oss. Och det kan naturligtvis vara väldigt frustrerande. Men det är inte så mycket att göra åt det. För det är så processen ser ut. Vi har varit med så in i baljan länge. Att vi har hunnit uppleva så mycket svårigheter och trauman av olika slag. Att det finns massvis med nivåer. Och det är lite grann kärnan i upplevelsen att stiga från 3D till 5D. Just den uppstigningen från 3D till 5D. Eftersom man gör resan från mycket mörker, mycket trauman som man har dratt på sig mer eller mindre medvetet dratt på sig, blivit belagd med många gånger också. I en miljö där det finns så mycket mörker att där man inte har kunnat hantera det i den situation man var. Men för att ta sig till nästa steg då, 5D, så måste man göra det arbete som man inte har gjort under tusentals inkarnationer tidigare. Stiger man till exempel från en uppstigning från 5D till 7D är inte alls samma grej. Därför att där är man i 5D så är man redan i en livssituation där man är medveten om energi och man vet vad som händer, man vet vad man gör och man har medvetenhet och förstånd att processa i stunden eller i alla fall snart efter om det är någonting som man hanterar som man inte lyckas hantera tillräckligt väl för att processa allt i stunden så tar man hjälp av på något sätt eller gör det i efterhand direkt efter. Så det här att vi har samlat på oss sådana enorma mängder med mörker, det är unikt för den här situationen. Att göra en uppstigning från 3D till 5D. Och det är inte lätt någonstans. Det är en väldigt, väldigt utmanande skifte. Som innebär enorma mängder arbete, energiarbete för att rena oss från allt det som vi har med oss sedan så lång tid tillbaka. Så det är inte konstigt att det tar tid och det är inte konstigt att det är omständigt eller att vi tycker att det är omständigt. Ur ett högre perspektiv så är det naturligtvis självklart och uppenbart att det är så här det måste gå till. För att kan man se alla lagerna av allt vi har upplevt och varit med om så är det säkert, säger jag då för jag kan inte se det, men för de som kan det så är det säkert alldeles naturligt att läkningsresan ser ut som den gör. Läkningsvägen ser ut som den gör. För att man måste ta allting i den ordning som kroppen har och energisystemet har lagrat det. Och har det tillgängligt. Och att när det görs tillgängligt genom olika triggers och energier som kommer in och lyfter upp i oss och så vidare. Så att det är ett avancerat lagringssystem av skräp helt enkelt. Som vi behöver ta hand om ett lager i taget och en grej i taget när det kommer upp. Och det jag vill prata om idag är att jag har blivit medveten om ytterligare ett sånt lager. Och jag ska berätta om min upplevelse och den livstid som det kommer ifrån, det traumat. Men också
För att det kan vara intressant att höra, men också därför att det är en illustration av hur det fungerar helt enkelt. Att det är information om hur saker och ting har, alltså om alla de här nivåerna. Och specifikt det handlar om i det här fallet är att för alla trauman så finns det ett rottrauma. Det finns ett som är grunden till alla de andra som man har samlat på sig efter det. Därmed är det inte sagt att alla trauman man har går tillbaka till evighetens begynnelse eller väldigt långt i alla fall. Utan det kan vara de trauman som har grundare rotsystem också. Men vissa av våra kärntrauman, de som vi har haft med oss allra längst och som sitter allra hårdast och som vi upplever som allra mest problematiska. Där har vi oftast samlat på oss många, många lager. Så att det har funnits ett rottrauma i ett speciellt ämne, om man säger. Och det skulle kunna vara till exempel då ekonomi, som är aktuellt för många. Att man har upplevt någonting där man kanske blev av med allt man hade och sen så dog man av svält eller någonting annat traumatiskt. Och det traumat var så pass allvarligt, så stort, så traumatiskt helt enkelt. Att det har redan efter det livet blev en känslig punkt. Som har gjort att man lättare har lagt till fler trauman på samma tema. Därför att här har jag ett känsligt område, så när jag upplever någonting i det området så är det lättare att det blir ett trauma för mig eftersom jag redan har en känslighet. Och så har vi byggt på genom årtusendena traumat på trauma på trauma på trauma. Och vad vi gör då nu när vi jobbar bakåt är att vi börjar ju överst. Att vi kanske har haft ett tufft liv ekonomiskt i det här livet. Och så lyckas vi läka en hel del av det och ändra förhållningssätt och tycka, men nu känns det ju mycket bättre. Tills vi triggas på en ny nivå och så inser vi att ups, här var mer. Och nu känns det ännu besvärligare än innan. Och så jobbar man sig ner lager för lager för lager för lager. Och som de otåliga människor vi i allmänhet är, så för varje lager när vi känner att nu så har jag gjort ett stort arbete, vilket vi har, så känns det som att nu borde jag vara färdig faktiskt. Men det är vi då inte. Någon gång är vi ju, men än så länge så har de flesta av oss mer att göra på många områden. Och någonstans här långt ner i stapeln av trauman och upplevelser kring det här samma eller likartade traumat, så finns det ett rottrauma. Roten till alla de andra. Och vi behöver ta oss hela vägen ner för att läka det. Och det, längs vägen här så kan det finnas massor med trauman, det kan finnas implantat, det kan finnas, eller sagt, jag behöver inte säga det kan finnas för det finns. Jag tror inte det finns något undantag till det. Det finns implantat, det finns föreställningar, tankemönster, falska sanningar och massa sådana grejer som vi har skapat kring våra trauman, förhållningssätt för att underlätta för oss. Ja, men om jag känner så här och detta är jättejobbigt, då skapar jag mig en världsbild som gör det lättare för mig att förhålla mig till det här. Och sen så projicerar jag mitt problem på någonting annat i allmänhet då. Som gör att jag behöver inte ta tag i det, utan jag kan leva vidare i min vanföreställning. Utan att behöva utmana mig själv på det som är jobbigt. Och så skapar vi en massa sådana. Vi skapar strukturer runt våra trauman och runt våra implantat, runt våra tankemönster, runt vår sårbarhet. För att slippa se det, slippa ta tag i det, slippa konfronteras med det, kunna skylla på andra saker, kunna ducka för det på olika sätt. Och allt det behöver vi då nysta upp baklänges nu. Börja med det som ligger närmast oss och jobba oss bakåt.
Så det är mycket grejer helt enkelt. Mycket som vi behöver inse och upptäcka och se för vad det egentligen är. Och våga erkänna, våga ta ansvar för, våga möta och våga börja förändra genom att tänka annorlunda för det, genom att sätta in, eller om det, genom att sätta intentionen att okej, nu vill jag läka detta, nu vill jag förstå, hjälp mig, visa mig, säger vi då till guide-teamet och till vårt högre jag, visa mig vad det är jag behöver förstå, visa mig nästa steg i detta, hur tar jag mig vidare, hur läker jag den här nivån och går vidare till nästa nivå. Så det är ett stort arbete och det är ett arbete med mycket detaljer och många svängningar och många krusiduller på vägen för att hitta allt som vi har stoppat ner i vår ryggsäck och börjat släpa med oss. I somras när jag började bli medveten om det här med implantat och jag blev vägledd till alltihopa. Och det gick via att jag blev medveten om att jag själv hade implantat som var orsak till min, eller som jag nu vet då, en del orsak, en nivå till detta, till min OCD. Eller den OCD jag upplever, jag vill egentligen inte kalla det för min. Det gör vi ofta, men det är någonting som man med fördel kan undvika. Att inte prata om mina problem, mina sjukdomar, utan att anta ett förhållningssätt där man är medveten om och i sina ordval illustrera att detta är inte en del av mig, detta är en pålaga som jag kan rensa bort och göra mig av med. Eller trauma jag kan läka, men det är inte en del av mitt egentliga jag. Det är ett bättre förhållningssätt, inte minst ur läkningssynpunkt. Men i alla fall, att jag hade en massa trauman som då genererade och förstärkte och på olika sätt bidrog till den OCD jag upplever i form av att äckelkänslor, orenhetskänslor, beröringsfobi och massa sånt på det temat. Och jag pratade om det i en video som heter Implantat. Och om ni går in på min kanals första sida och scrollar ner till rekommenderade spellistor, tror jag den heter, så ligger den först i en av de spellistorna. Så där ser man ser den videon som heter Implantat. Så där pratar jag mer om det. Och så långt som jag hade fattat då, så trodde jag att den upplevelse som jag hade blivit medveten om, och som jag också pratade om i den videon, att den upplevelsen och de implantat jag fick då, trodde jag var roten till det onda på det området. Nu vet jag att det var det ju då inte. Jag har rensat bort alla de implantaten, det sysslar jag med i höstas. Den här videon är då från förra sommaren, eller från i somras. Så jag rensade bort en massa implantat och tänkte nu blir jag av med alla de här vanföreställningarna och märkliga och sjuka förhållningssätten. Och det blev jag ju inte. Och redan där så började de misstänka att här är väl något mer helt enkelt då. Och det var det ju naturligtvis. Sen har det har varit en läkningsprocess som har pågått kontinuerligt sedan dess. Och jag har rensat trauman och eller jag har jobbat med förhållningssätt och tankar och så vidare. Och sen nu häromdagen så var jag med på ett av Orange Light Energies Patreon-möten, ett sånt här live-möte. Och då berättar Susan om att hon håller på att läka ett rottrauma. Hon har blivit medveten om ett rottrauma till sina knäproblem. Och då håller hon på att läka det. Och när hon berättade om det så liksom rasslade det till hos mig. Och jag visste inte riktigt varför det rasslade från början. Men det var liksom någonting som öppnades upp där. Och jag började fundera på hela den här OCD-historien då. Att
där måste ju vara en rotorsak. Och uppenbarligen så var det ju då inte det som jag trodde förra, eller i somras, och alla implantaten, utan det är någonting annat. Så jag frågade där direkt på mötet om det var, eller rättare sagt, det gjorde jag först. Jag frågade, är det samma liv, Judaslivet, som är mitt rottrauma? Frågade jag då Susan och Jennifer, eftersom jag hade, vi var ju där i mötet, så jag passade på att fråga dem. Nej, båda två fick nej. Ha, tänkte jag, då måste jag bli medveten om, eller då måste jag liksom hitta, vilket liv är det? Vad är det för liv? Vad har jag varit med om? Vad är det jag har upplevt som har skapat rotproblem, rottraumat till alla de här äckelkänslorna och obehagskänslorna som jag upplever i det här livet? Och har upplevt i många liv tidigare, vill jag också säga. Det har inte varit aktivt i alla liv, men jag har haft med det i ett antal liv tidigare. Så att det är en välbekant upplevelse. Och där, i alla de liven, har jag naturligtvis samlat på mig ytterligare trauman. Som jag då har rensat i det här livet. Därför att jag hade redan obehaget. Och världen förser oss ju med konfrontativa situationer i allting vi känner obehag och motstånd kring. Så att det har ju byggts på, helt enkelt. Så jag började fråga mitt högre jag och liksom började... Jag satte intentionen att nu vill jag förstå det här och hjälp mig och visa mig och vägled mig så att jag kan börja nysta i detta. Och uppkommer då en massa tankar, bilder, minnen som jag då med hjälp av Safira, mitt högre jag, började sortera i och förstå vad som egentligen hade hänt. Och jag ska berätta kortfattat om vad det här livet innehöll, det som är roten till hela OCD-upplevelsen. Och det här är obehagligt. Jag ska inte gå in på några läskiga detaljer, men det är ändå för den som har något livlig fantasi och kan föreställa sig bilder, eller för den som har sina klärer igång, klärsentiens och klärvoajans, så kan ni få till er bilder och känslor. Så att är ni känsliga för saker som är brutalt och äckligt och obehagligt, så kan det finnas anledning att hoppa över den här delen. Jag vet inte vad det kan handla om, 5 minuter eller någonting kanske, 5-10 minuter. Okej, i detta livet som inte är på jorden, det är en annan planet. Så vitt jag kan bedöma så är det en planet i Orion-konstellationen. Spelar egentligen ingen roll, men min känsla är att det är det. I det här livet som är långt, långt, långt tillbaka, sett ur ett kronologiskt perspektiv, så var jag man. Jag jobbade på i ett fängelse som någon sorts fängelsevakt. Men min huvudsakliga uppgift var att tortera fångar. Så jag var torterare och bödel. För det var inte bara det att jag torterade dem. Jag torterade dem till döds. Och jag hade tagit det här jobbet som ett erbjudande. För jag hade själv varit en av fångarna. Jag blev, för någonting som jag inte vet, så blev jag dömd till döden. Och fick av någon anledning möjligheten till benådning om jag tog det här jobbet. Vilket jag gjorde. Så jag räddade livet på mig själv genom att tacka ja till jobbet som torterare och bödel. Jag utförde de här dåden i någon sorts fängelsehåla. Som var ett... Vänta, jag ska ta fram mina anteckningar här så jag känner att jag vill ha med de grejer som behöver vara med. Och jag känner att jag tenderar att glömma, för jag blir... Alltså jag får känslor av detta fortfarande. Eller fortfarande, det har jag alldeles nyligen. Så jag blev lite påverkad av det. Ja, jag var fängelsevakt med uppgift att tortera fångar till döds. Med de mest brutala, omänskliga, vedervärdiga metoder. Den bild jag får är, nu är det ju inte på jorden, men om man ska relatera till någonting som vi kan föreställa oss här på jorden, så tänk medeltid.
där det inte fanns någon form av respekt eller respekt för eller uppskattning för eller av, alltså för kroppen och för livet, utan man halshög till höger och vänster och man sprättade upp folk och man ryckte av saker och alltså det var riktigt riktigt vidrigt. Inte någon form av empati eller någon form av respekt för kroppen. Och det här var inte korta pass, utan när det var någon fånge som var dömd till den här typen av död, och jag har försökt att luska ut och känna in vilket brott som resulterade i detta straffet, men det har jag inte lyckats med. Och det kan vara så att det är så långt ifrån hur vårt samhälle här på jorden, hur våra samhällen fungerar och vad vi värderar högt och lågt och så vidare, så att jag har svårt att hitta den kopplingen. Men det fanns alltså någon form av brott som resulterade i det här straffet. Och då var det en process som pågick inte bara några timmar utan dagar, i alla fall mer än ett dygn, där jag lite i taget gjorde åverkan på individen, vilket då till slut ledde till att individen dog. Och där var en poäng i också att det skulle gå långsamt. Det var inte meningen att det skulle vara snabbt och smärtfritt, utan det skulle göras på ett sådant sätt att lidandet maximerades. Och det gjorde att den här fängelsehålan där jag jobbade i, den var att beskriva som ett vidrigt stinkande helvete av alla former av kroppsvätskor och energier och skrik och gråt och vrål och allting sånt. Och där levde jag, eller tillbringade jag mina dagar i allmänhet. Och med tiden så blev jag väldigt bra på mitt arbete. Och jag blev känd under namnet Djävulen. Eller jag ska säga, ja, eller något motsvarande namn. Namn med den betydelsen, namn med den innebörden. Att det jag utförde var så vidrigt så att det var ett sånt namn som jag fick av människor omkring mig där. Jag hatade stället, jag hatade situationen, jag hatade fångarna, chefen, mig själv och det jag gjorde. Men det var något som jag aldrig skulle erkänna, inte ens för mig själv. I mitt inre önskade jag att jag hade valt döden istället för jobbet. Men inte heller det var någonting som jag någonsin skulle erkänna för någon, inte ens mig själv det heller. Och det här, alltså äckelnivån på uppdraget och den känslomässiga, eller på jobbet och den känslomässiga stålsättningen som krävdes, var någonting som jag i den inkarnationen lyckades fullständigt bara stänga av. Jag stod i allt det äckliga dagligen, nedstängt och hade bara det, lukterna och värmen och vätskorna och allting runt omkring mig. Och jag lyckades bara totalt stänga av alltihopa och inte ens nästan märka det. Samma sak med den känslomässiga aspekten, att jag kände ingenting för det jag gjorde. Jag kanske gjorde det de allra första gångerna, men sen ganska snabbt så kände jag ingenting för det jag gjorde. Det var ungefär som att skala potatis, bara det att det var en människa istället, och jag kände ingenting för det. Det hade ingen betydelse, det höll inget värde för mig. Fullständigt avstängd. Jag var gift i den här inkarnationen.
Och min hustru och jag var illa sedda på grund av mitt arbete. Och till henne så var jag en fullständigt känslokall make. Jag krävde perfektion i allt och var helt omöjlig att göra nöjd. Vilket jag då kan se att det är ju en reaktion på att den delen, jobbdelen, var så kaotisk energimässigt och känslomässigt där jag bara hade lagt locket på. Så den här kravet på ordning och reda och perfektion visade sig i andra delar av livet istället. Detta livet då resulterade i att jag stängde ner hjärtat. Detta livet och detta traumat. Att jag stängde hjärtat, vilket ju inte är så svårt att förstå. Och att jag utvecklade de här äckelkänslorna, beröringsfobi. Och det är rätt intressant, för det är någonting som en aspekt av beröringsfobin har kommit väldigt starkt de senaste månaderna. Och det är om saker stänker på mig. Och det är i allmänhet vatten. Det kan vara om jag står och diskar eller tvättar händerna eller tvättar någonting. Eller, alltså helt ofarliga grejer. Bara vanligt vatten i allmänhet. Men känner jag att det stänker på huden så triggar det mig något så ofantligt så att liksom det är riktigt. Jag måste göra någonting åt det. Jag måste sätta bort det. Jag måste torka bort det. Och plus att jag har utvecklat de här senaste månaderna också. Precis som mitt nervsystem har börjat utveckla fantomstänksupplevelser. Det vill säga att om jag gör någonting där det bara finns en avlägsen möjlighet eller risk att det ska kunna stänka, så kan jag känna på någon kroppsdel som inte ens är i närheten att det stänkte. Vilket inte är möjligt. Jag kanske till och med har, jag står och diskar, så kan jag känna på baksidan av benet att det stänkte. Vilket inte är möjligt. Men mitt nervsystem genererar alltså upplevelser som om det stänkte. Därför att triggern är så överhettad, så inflammerad på grund av det här traumat som nu är uppe då för läkning. Att nervsystemet hittar på saker själv, trots att det egentligen inte är sant. Som då triggar mig ännu mer. Så. Vänta, det var någonting mer där. Just det. Dels då. De känslorna som kommer och triggersen och det traumat som kommer direkt av vad jag faktiskt gjorde och vilken miljö jag arbetade i och vad jag upplevde där. Men också andra sidan av det myntet. Att jag då, jag ska inte säga att jag var medveten om det där och då, men på ett undermedvetet plan så dömde jag mig själv så fullständigt för det jag gjorde. Att jag började se mig själv som, eller traumat gav mig då en bild av mig själv som inte värdig att leva, inte värdig att på något sätt må bra, utan att allt det här obehaget som jag upplever nu i denna inkarnationen, att jag förtjänade det. Att hur mycket renlevnadsmänniska jag än blev efter den här inkarnationen, så var ingenting tillräckligt för att tvätta bort den orenhet som jag hade ådragit mig genom det jag hade gjort. Att jag var så nersmutsad moraliskt, etiskt, känslomässigt, energimässigt av vad jag hade gjort, att det fanns ingen soning för mig. Det fanns ingen möjlighet att någonsin bli en fullvärdig människa igen, baserat på vad jag hade gjort mot hundratals andra människor. Det var många också under en lång period förmodligen.
Så där är den smutsighetskänslan också, att jag kan aldrig någonsin mer bli ren på grund av vad jag har gjort mot andra människor. Jag kan aldrig någonsin gottgöra, göra ogjort, men framförallt bli ren ur ett energimässigt perspektiv, vill jag säga. Eller moraliskt, etiskt perspektiv. Så kan jag aldrig bli ren efter det. Den föreställningen och den övertygelsen växte upp ur det traumat. Så den har min själ haft med sig sedan dess. Att det finns, hur mycket jag än, så om vi då kopplar till den här inkarnationen, hur mycket jag än tvättar händerna, tvättar mig själv, tvättar min omgivning, så kan det aldrig bli tillräckligt rent, för det jag gjorde är i sig en orenhet som är oöverkomlig. Så där kan vi prata om att jobba i motvind då, i den här situationen, i detta livet. Och det förklarar ju mycket av, eller förklarar ju allt egentligen, av det som jag har upplevt och som har blivit egentligen intensivare och i vissa avseenden värre under det senaste året. Sen jag blev medveten om Judas-inkarnationen och implantaten. När jag förväntade mig att nu skulle det bli bättre, så har det egentligen snarare blivit, inte värre över hela linjen, men delar av det har blivit intensivare. Plus att det tillkommit andra, vissa saker då, som det här med att bli nedstängt till exempel. Men det förstår jag ju nu. I och med att jag förstår den här livstiden, rottraumat till det hela. Och vad händer då nu när jag har blivit medveten om detta? Ja, det första som hände är att bara det faktum att jag blev medveten om det, och detta skedde igår morse, så föll de här pusselbitarna på plats och jag fick minnesbilder och jag fick vetskap om olika saker. Resten av dagen igår så kändes det som att lugn hade lagt sig över mig. Och det betyder inte att jag på något vis är färdigläkt, men det innebär att bara vetskapen om vad det var som egentligen hände, vad det är jag har upplevt, vad som är roten till allt det som jag har upplevt på det temat sedan dess. Bara den insikten fick läkningen att starta i mig. I mitt centrala nervsystem. För det är där det börjar. Och bara det gjorde att jag upplevde att en sten föll från bördan. Att ett lugn infann sig. Och själva läkningen, och sen nu, fortsättningsvis, så det här kommer att ta tid. Jag har ingen aning om hur lång tid, men nu är processen igång. Och jag kommer att bli vägledd till alla de insikter och de upplevelser och eventuellt om jag behöver ta hjälp av någon på något sätt. Men det jag behöver för att kunna läka detta en gång för alla nu. För nu är jag nere på, i alla fall på det området, så är jag nere på rotorsaken, rottraumat. Och rent fysiskt, när vi läker trauman, och då som sagt är det ju stora trauman, så kan det ta lite tid därför att vi betar av en bit i taget. Och även när jag är nere i rottraumat så är där, känner jag, flera olika aspekter av det. Och att man tar inte allt på en gång, utan man tar lite i taget. För man behöver processa känslorna lite i taget och se olika delar av det. Men när det traumat efterhand läker, så läker mitt centrala nervsystem. Vilket innebär att det för första gången på jag vet inte hur många tusentals år blir lugn i kroppen. Eller ja, det ska jag inte säga, för jag har inte haft här aktivt i alla de inkarnationerna, tack och lov. Men i alla inkarnationer som det har varit aktivt, och definitivt i denna, så har kroppen inte kunnat vara i lugn, i frid, i ro. Därför att detta har hela tiden legat och snurrat på övertid. 24 timmar om dygnet, 7 dagar i veckan, så har den här belastningen på centrala nervsystemet i form av traumat legat och tuggat.
en inre stress naturligtvis. Som blir till en yttre stress. Därför att om mätaren redan står på rött. Stressmätaren. På grund av att centrala nervsystemet jobbar med ett trauma som ligger och ältar hela tiden. Hur mycket jag än är omedveten om det så håller det på ändå. Och mätaren då redan stressmätaren redan står på rött. Så ska det inte så mycket till utifrån. För att den ska slå i botten. Och så går man in i väggen. Eller man får ett sammanbrott. Eller man blir sjuk. Eller någonting annat som gör att kroppen bara nu orkar. Jag är inte mer, nu lägger jag av. Nu får du lugna dig. Så det förklarar ju också mycket av mitt liv. Och mycket av många människors liv. Där man lever med en känslighet för yttre påfrestningar. Som är helt orimlig egentligen. Och som inte alls överensstämmer med de yttre påfrestningarnas storlek och intensitet. Men där det handlar om att centrala nervsystemet är utmattat av att hela tiden behöva hantera det här traumat som ligger eller de här traumarna som ligger och tuggar i bakgrunden. Så först när det centrala nervsystemet kan vila, i alla fall vissa tider på dygnet, så kan kroppen läka. Och för att man ska komma dit så behöver man alltså läka traumorna först. Ja, jag tror minsann att jag fick med allt det viktiga där. Ja, just det, hjärtat också. Det är någonting som jag har blivit medveten om först på senare år. Jag har inte vetat om att jag har haft ett avstängt hjärta. Jag har tyckt att jag har varit liksom som alla andra. Å andra sidan har kanske många andra avstängda hjärtan också. Men det har blivit tydligare på senare år. Efterhand som jag har närmat mig traumat naturligtvis så har det märkts mer. Men senare tid så har jag blivit medveten om att jag har saker att läka i hjärtchakrat. Kring hela hjärtat som har med trauma att göra, men jag har inte vetat vad det var. Och det har varit mycket sedan detta livet också, att jag på grund av allt det som jag har behövt jobba med under det här livet och allt som jag har upplevt, så har jag stängt ner en del medvetet också för att skydda mig själv under det här livet. Men jag visste ju inte vad rotorsaken var. Men nu vet jag det också, att det är den här livstiden detta också. Där jag verkligen stängde ner och bommade igen hjärtat totalt för att kunna genomföra det. Eller för att kunna utföra det arbete som jag hade. Och det kommer jag också nu att börja läka. Lite i taget. Enligt den vägledning jag får. Och det är inte säkert att man behöver göra så mycket speciellt utan det för att kunna läka. Utan det man behöver göra är att hitta orsaken, bli medveten om den, att sätta intentionen att nu vill jag läka. Och jag ber om vägledning så att jag kan läka på bästa sätt. Och sen så låta kroppen och energierna och det högre jaget ta kommandot och bara leda en i den riktning som behövs för att läkning ska kunna ske. Så nyckeln till läkning i många fall, inte i alla fall, utan det finns en hel del som vi kan läka utan att ha en aning om vad det handlar om eller ens att vi håller på att läka det. Men vissa stora grejer behöver vi bli medvetna om. Och det, att bli medveten om det, att förstå det, är nyckeln till att läkningen ska kunna ske. Det var det. Och det här att berätta om detta för er, för jag var lite tveksam, så jag frågade faktiskt Metatron. För jag tyckte det var tillräckligt slafsigt och obehagligt för att jag skulle tveka om jag verkligen skulle ge mig in på det här. Om det var någonting som ni behövde höra. Men det är det. Dels för att det förklarar hur saker och ting hänger ihop, men också för att, just det, tack för det höll jag på att glömma. Också för att det är en del i min läkning att berätta detta för er. Eftersom det finns de av er som följer min kanal. Som var inkarnerade på den här planeten
vid samma tid som jag var torterande bödel, som satt som fångar på det här fängelset och som blev offer för mina metoder. Så det finns en del av er som jag har dödat på det mest fruktansvärda sätt. Och att jag berättar om detta nu ger er en möjlighet att få de minnena, eller den bara en känsla av att herregud var jag, och det var alldeles, alldeles vidrigt. Och få upp det traumat och bli medveten om det, så att ni kan börja läka den upplevelsen. Så att jag berättar detta kan vara den trigger som behövs för en del av er, så att ni ska kunna läka traumat från det jag åsamkade er. Och det är naturligtvis den allra viktigaste delen i detta. Och jag beklagar det jag gjorde och vad jag utsatte er för, och hur det har påverkat er. Sen ur det högre perspektivet vet jag att vi har alla fått de upplevelser vi har valt och gått med på. Men det ena utesluter inte det andra, utan båda två kan vara sant samtidigt. Så det var det. Och för att hjälpa oss lite grann på vägen här, så har jag några kort från den här kortleken. Healing Heart Oracle. Love Letters to Your Soul. Av Inna Siegel. Siegel heter hon nog. Och jag har tre kort här. Och de ser ut så på baksidan. Det första kortet heter Recovering Heart, alltså återhämtande hjärta, hjärtat som återhämtar sig. Step onto the road to deeper healing. Ta steget upp på vägen till djupare läkning. Och det är precis det vi gör. Det är det jag gör, och det är det en del av er gör av samma anledning som jag då. Men det är det vi alla gör. Av olika anledningar, inom olika områden, därför att det är läkning vi jobbar med. Och det här ser jag som ett hjärta som är sprucket. Och som upplevs då som, ja, som ett sår, som en skada. Men ur detta så kommer ljuset, elden, den renande elden, det läkande ljuset och fridens och fredens vita duva, högfrekventa vita duva. Lite känningar mot änglar där också. Så ur den skadan, ur det traumat och såret, så kommer en högre livsform. Det vill säga vår uppstigning till 5D så småningom. Och vi behöver bara kliva upp på vägen till läkning. Med vår medvetenhet så, och ta ett steg i taget, så är det dit vi kommer. Det andra kortet heter Deep Heart, djupt hjärta. Believe in divine destiny. Tro på gudomligt öde. Eller gudomlig utkomst skulle jag vilja säga. Att det finns en mening med allt det svåra vi upplever. Det finns en mening med allt vi upplever. Men inte minst det svåra, eftersom det genom att utmana oss och utveckla oss, få oss att växa, få oss att förstå saker, att inse, att kunna komma vidare. Och ju djupare vi går, och nu tänker jag på den här traumastapeln, där vi börjar uppifrån med det som är från den här livstiden, så vi kan känna igen, och sen så jobbar vi oss neråt ända till vi kommer till rottraumat. Och när vi har läkt det, så har vi läkt allt i hela stapeln. Ju djupare vi kommer, ju mer läker vi. Men desto mer utmanande blir också processen. Å andra sidan, så för att kunna ta oss ner hit, så behöver vi redan ha stigit så mycket i frekvens att de här nivåerna öppnas upp för oss. Så ju längre ner vi kommer, ju starkare blir vi, ju ljusare blir vi.
desto mer expanderat medvetande har vi. Och desto bättre rustade är vi för att hantera det vi hittar här nere. Hade vi börjat, nu är det inte möjligt, men om det hade varit möjligt att påbörja läkningen längst ner, så är risken stor att vi helt enkelt hade gått under eller gett upp eller bara vägrat göra det, för det hade varit för mörkt, för utmanande. Men genom att vi gör det i den ordning vi gör, så är vi rustade och har kapaciteten att ta hand om även det allra svåraste och det allra mörkaste på ett bra sätt. Och det sista här, tålmodigt hjärta. Rör dig framåt och utvecklas. Och det är ju då som bekräftelse på att det går inte fort, men det blir bra i slutändan. Man ser alla de här klockorna och nycklarna runt omkring henne. Hon har en klocka här i huvudet som jag ser som egot, som tycker att det ska vara snabbt, vara klart med detsamma, och det ska gå snabbt och det ska vara över. Och det är ju egots önskan, eftersom egot lever i ett kort liv. Egot är kopplat till kroppens liv och har därför svårt att tolerera att saker och ting skulle ta väldigt lång tid, som det gör i själens perspektiv. Men att vårt jobb är att ha tillit. Hon ser ju ändå rätt så nöjd ut. Hon försöker finna frid och vila i upplevelsen. Och lita på att allting kommer till henne i rätt ordning och när hon behöver det. På de här små trådarna som är så finurligt arrangerade ovanför henne. Och tittar man på denna klockan så är det ett blått hjärta i mitten. Som för övrigt är samma färg som min tröja. Så det var ju matchat och fint. Att hjärtats tid är själens tid. Och allting i oss kommer att läkas i den ordning och den takt som är allra mest optimalt för både oss själva som individer och för det mänskliga kollektivet och världen. Och sen har vi ett kort till, och det här är en gammal bekant som vi såg för några månader sedan. Kyle Grays Gateway of Light Activation Oracle. Förra gången så fick vi det här kortet också, och det är Akashic Stargate, Akashakrönikan, stjärnportal, i linje med syfte, vägskäl och ingen fel väg. Och det är på samma tema då, aktuellt nu också, att vi blir vägledda till läkning, i vår läkning, och vi kan inte komma fel. Utan allt som sker på vägen behöver ske. Allting finns registrerat och noterat i Akashakrönikan. Allting som vi har varit med om och allt som behöver ske för att vi ska kunna läka. Och om vi bara inte håller motstånd, återigen, utan överlämnar oss till universum, till vårt högre jag, till kroppen i vissa avseenden, inte egot, men de processer som kroppen behöver genomgå, till Gud om man så vill, det högre jaget och guide-teamet, universum, allt är en förlängning av Gud, så kommer vi att läka. Läkningen finns inskriven i vår Akashakrönika, vad som behöver ske och hur det går till. Så där finns ingen risk att någonting ska gå fel eller att vi ska hamna på avvägar, utan allting sker i rätt ordning och i rätt takt för oss. Och den tilliten gör processen en aning lättare. Så mina vänner. Det var lite mastigt detta, lite tungt. Denna klämdag, men det är de tyngsta, vad är detta, nu kommer någon
Det är någon sorts uttryck som försöker komma fram, men jag sjabblar till det lite grann här. Någonting med nycklar som öppnar de tyngsta dörrarna. De minsta nycklarna öppnar de tyngsta dörrarna. Eller de, ja, jag vet inte, jag får inte rätt på det nu. Men det är någonting i alla fall med att det ska inte så mycket till. Även en liten insikt, om man nu kan kalla den här för liten, men det är den kanske, öppnar en tung, stor dörr som leder oss framåt. Så, jaha, okej. Okay. Det är en uppmaning att alla såna här grejer som dyker upp i vårt medvetande, som känns som bara, ja, men nu, oj, nu fick jag för mig att det är så här, eller nu kom en tanke om detta, eller nu såg jag en bild av det här, eller varför känns det intressant och känns relevant? Som när Susan berättade om det hon höll på med, så fick jag en känsla av att okej, men det här är lite viktigt. Hade det varit för några år sedan så hade jag bara liksom, jaha, ja, men det är klart det är viktigt för henne och det är kul att veta. Men jag hade inte förstått att det var en signal till mig. Men att ta de signalerna på allvar, även om det är en liten, liten nyckel, det är där den kom. En liten, liten nyckel som kan verka nästan så liten så den är obetydlig. Så kan den lilla impulsen öppna den största och tyngsta och svåraste porten till läkning. Så bli ännu mer uppmärksam på de saker som får dig liksom att klicka till, eller de som man reagerar för och tycker att ja, men det där var ju annorlunda eller intressant, eller vad betyder det? Någon form av reaktion som drar uppmärksamhet till det och börja dra i de trådarna på olika sätt. Fråga någon utåt eller fråga inåt, eller bara vara uppmärksam på det, eller leta information eller någonting för att ta det vidare. För det är ofta en liten, liten nyckel som öppnar en stor, tung port. Och det är så vi kommer vidare. Så mina vänner, nu önskar jag er en riktigt trevlig och skön fredag fortsättningsvis och en härlig helg. Och sen så ses vi snart igen. Ha det så bra. Hej på er.